Ja, nu har vi landat efter en fantastiskt härlig show här i Limhamn. Vi invigde ju Kajgatan 20 i kranen här som är enormt hög. Så vi var nu uppe på 12 meter ovanför fjärde våningen. Vi hade en fin utsikt över hela publiken och hamnen. Och ja, det verkar som alla kommuninvånare var nöjda.